Hej allesammans och välkomna till ytterligare en test och nytt smink. Jag vet att vi precis gjorde en sån här, men alltså jag har så mycket godingar på bordet och jag vill visa allihopa nu, så det får bara bli så. För det första så råkade, tror jag, Sephora Sverige spoila hela Natasha Denonas nästa släpp. De har officiellt inte inspelande stund ens visat den här än, och jag har redan den hemma. Jag köpte den direkt på Sephoras hemsida igår. Det här är alltså Pastel Palette ifrån Natasha Denona. Den är så himla fin. Jag ska visa er alldeles strax. Utöver det så har jag bland annat den superomtalade nya concealern ifrån KVD Beauty. Jag har också deras contour stick som jag vet att, eller contour, det är inte en stick, det är ett liquid gel contour och lite så. Utöver det så har jag också Makeup Forever omformulerat sin HD foundation, och den är hella snygg. Men jag har haft lite reaktioner på Makeup Forever på senaste, så vi får se lite om den funkar för mig. Vi ska också prata om det faktum att Smashbox, nu ska vi se här, har gjort om alla sina primers. Och I'm excited. Och jag har lite mer grejer givetvis. Jag har läppprodukterna ifrån Anastasia Beverly Hills Primer, och jag kunde bara inte göra den här videon. Så låt oss hoppa in i den här, och vi ska börja med ögonen och Natasha Denona givetvis. Först och främst så ser ni kanske det att jag har en spricka här på min läpp, för att jag har hella ont där. Och jag fick hem de här i posten idag. Det här är från Bare Minerals i deras Ageless-serie, och det är deras nya lip balm och deras nya phytoretinol lip mask. Och jag tänkte att jag skulle testa läppmasken när jag ändå sitter här. Jag älskar ju läppmasker. Oh, so sexy. Låt oss se om jag kan vart den här plasten bara. Super super sexy. Om ni förresten undrar, jag ser det nu att man ser det i kameran, varför jag är hella vit i huden, så håller jag på att testa idag Akos nya Ultra Light Sun Face Fluid. Som ni ser får man ett otroligt stort white cast, men jag ska ändå sminka mig så jag får klara mig med det. Så jag tänker att jag helt enkelt testar lite av den här läppmasken, så kan den sitta på under tiden som jag gör mitt smink. Om ni följer mig och har gjort ett tag så vet ni att jag älskar läppmasker. Mm. Nej, men jag älskar ju att testa nattmasker, och jag tycker att det är en helt fantastisk grej. Kul. Jag gillar generellt väldigt mycket av Bare Minerals produkter, så det ska bli roligt att testa. Så den slänger vi på. Phyto Lip Mask. Jag vill bara visa hur läppbalsamet ser ut också. Den får jag slänga i. Oh, so sleek, sexy. Okej. Det ser bra ut. Lite billigare än deras vanliga komponenter, men det är väl i och för sig kanske inte så konstigt när det är ett läppbalsam som jag tänker att man kanske gör slut på lite snabbare än till exempel ett läppstift. Men nu hoppar vi in på ögonen. Jag tänker att precis som vanligt när jag testar Natasha Denonas skuggor, så använder vi Natasha Denonas ögonskuggsbas. Den är kanonbra. Jag har den ljusaste, den heter 01 Light bara. Den är super bra. Min absoluta favorit är ju That Base ifrån Gloss Gods, men den här är ett jättebra alternativ. Den här är ganska dyr dock, som Natasha Denona är, det är ju verkligen ett lyxmärke. Men det är ett utav få lyxigare märken som gör det här riktigt bra med ögonskuggsbas. Det är annars en grej som jag kan störa mig otroligt mycket på, när företag som gör jättebra ögonskuggor inte ens har en bra ögonskuggsbas. Man bara, shit, men man använder väl alltid en ögonskuggsbas eller? Och sen ska vi äntligen öppna den här lilla paletten från Natasha Denona då. Alltså det här var, för det första så är det här, jag tror, det finaste Natasha Denona någonsin har släppt. Har ni sett något sjukare finast, och kolla på insidan. Alltså den är verkligen pastellig och superfärgglad. Alltså jag är så jävla exalterad. Jag älskar ju Natasha Denonas ögonskuggsformula. Det är, jag ska bara ta bort den här plastgrejen på spegeln så jag kan titta i den. Det gick inte med den. Alltså Natasha Denona gör en av mina absoluta favoritformula, och de har ingenting som är så här färgglatt. Den här tillsammans med Circle Loco som de släppte förra året kommer ju att vara en jävla dröm. Svar ja, den är dyr, men svar I'm hella excited. Alltså det här ska bli så himla roligt att testa. Men Sephora fluffade ju obviously upp. Alltså den här kom då upp i inspelande stund, så är det i förrgår. Och då kom den upp på hemsidan, och alla bara hehehe, eller jag och flera av mina följare bara hehe, vad är det här? Natasha Denona har inte lagt upp någonting, ingenting. Och det var precis samma sak med Alla Hjärtans Dag, Natasha Denona paletten. Så Sephora i Sverige fluffade sig och la ut den här, alltså innan Natasha Denona ens fick möjligheten att göra det. De har fortfarande inte gjort det som sagt, så att jag är taggad alltså. Åh, den är så fin.
Och så här ska ju verkligen en pastellpalett se ut alltså. Herregud. Vad ska vi göra? Så jag har ju blått på mig idag, så jag tänker att vi kanske gör blått. Jag börjar nog med Bubble som är här ute tror jag. Som är en pastellig, lite mörkare blå. Den har samma formula som retropaletten. De här cream to powder formulan typ. Oj, oj, oj vad fin skugga. Åh herre min skapare. Den här matchar min nya handväska. Okej, formen är jättefin. Otroligt pigmenterad, otroligt lätt att packa på. Det finns inte så jättemycket pastellpaletter på marknaden. För att det är svårt att formulera. Och det är svårt att få det att det inte bara blir vitt och tjockt liksom. Men alltså den här blåa är ju magnifik. Bara den här skuggan alltså. Alltså, wow. Om resten av formulan är så här fin så kommer det här bli min mest använda palett i vår alltså. Jag älskar ju pasteller, jag älskar ju färg och älskar Natasha Denona. Alltså, kolla. Innan jag går in med nästa färg så tar jag en stor fluffig pensel, just den här från Makeup står deras 711. Och sen fluffar jag bara kanten, jag har ingen produkt och ingenting på den här. Och det tycker jag är enklaste sättet bara att se till att kanterna blir lite extra fluffade innan jag går in med nästa. Och då är frågan, ska jag gå in på det mer turkosa spåret, det här då är Brisk, eller ska jag ta Airy? Jag tror att jag tar Brisk så att vi får lite av det här typ grön turkosa som jag har på min klänning med alltså. Brisk på den här stora fluffiga penseln. Först tar jag ganska mycket och klappar på, gud vilken fin, oj oj oj. Och det klappar jag längst med hela min globskugga över de här alltså. Och sen så börjar jag att blända in de här. Man ska inte jämföra de här skuggorna. Det här är en pastellpalett. Så att alla skuggor i hela pastellpaletten är liksom, eller alla pasteller är liksom en vit bas med lite färgpigment. Vilket gör att de är inte alltid lika högpigmenterade eller uppbyggnadsbara som till exempel en traditionell färgad skugga är. Så man får ofta bygga upp dem ganska mycket. Okej, wow. Jag ser ut... Alltså förstår ni vilka euphoria looks man kan göra med de här pastellerna? Det är galet. Jag går tillbaka nu till ögonskuggsbasen. Och en platt pensel, det här är en från det är så svårt att säga. Mitovski tror jag man säger. Den här är supertrevlig. Det står Julian på den och jag tror att det är själva namnet, och den är så trevlig. Lägger lite på och skär ut ett cut crease. Den här penseln är i alla fall riktigt bra. Jag har använt den väldigt mycket på senaste till just cut crease. Set your way chance. Sen tar jag bara en, jag kanske inte ska ta en så stor, ja jo det kan jag väl göra. Och bara fluffa kanterna lite grann. Jag har ingen produkt på den eller så. Jag kan fylla på med lite blått där sen om jag tycker att det försvinner lite grann. Men hela grejen är bara att det ska vara lite mer bländat innan vi går på med själva skimrarna. Det är så fantastiskt många fina skuggor i den här. Jag vet inte ens var jag ska börja någonstans. Jag måste nog testa den här som är mer turkos här, som heter Adriatic. Jag vet inte om man säger så. Engelska är ju inte mitt första språk. Men vi applicerar det. Hoppas att den här är fin nu. Det hänger allt på skimrarna hörni. Allt hänger på skimrarna nu. Jag tar en hiccup platt pensel. Ni vet, det är min absoluta favorit. Och sen lägger jag den i ytterdelen. Oj, oj, oj. We have a winner. Oj, oj, jag lägger den då i ytterkanten på det här. Mot det blåa liksom. Åh! Det här kommer bli dröm. Nu måste jag bara bestämma mig vad jag ska ha i mitten. Ska jag gå mot lila? Ska jag gå mot det gula? Ska jag gå, det finns en som heter Illusion som ser ut att kunna vara typ en duochrome. Lägg ägg. Medan jag suger på den och ser vad jag ska ha i mitten, ni ser där det är liksom ett hål nu. Så går jag in med första då bubbly och sen penseln och jobbar bara inåt lite grann. Jag vill inte tappa det här blåa heller, men det här turkosa är ju att dö för. Jag är lite sugen på att bara vara basic och ta den här som heter Illusion. Låt mig swatcha den. Oh! Det är en duochrome. Den går från rosa till, jag vet inte fan. Den är fin i alla fall. Rosa till gult kanske. Ska vi vara så? Eller ska vi gå på den här som heter Limoncello?
gott. Eller dint det här nere. Åh, så svårt. Jag tror att jag är så jävla tråkig att jag tar illusion alltså. Jag vänder bara på den här penseln som jag använde tidigare. Och sen lägger jag den i mitten här. Jag kan ju alltid lägga något över om jag inte får den effekten jag vill ha. Oj då, vad fint. Oj, oj, tänk, den här är ihopbländat, hörni. Det finns så himla mycket bra skuggor i alla prisklasser. Men när man liksom går till det här Natasha Denona hålet, då är det svårt att ta sig upp alltså. Jag tycker verkligen det. Och än så länge så känns den här onekligen som deras tidigare paletter. Och det är svårt med pasteller alltså. För övrigt så måste jag säga att mina läppar känns sjukt återfuktande med den här läppmasken. Men alltså, superfin palett. I'm very excited, jag kan säga det rakt upp och ner nu. Ni kommer få se så många looks med den här. Alltså jag älskar hur den ser ut. Alltså jag vill skita i allt jag har planerat för min Instagram nu och bara göra looks med den här. Jag kan säga att det kommer bli a wild ride. Sen så fick jag en mascara hem i posten. Ifrån Isadora. Och det här är Isadoras nya High Impact Lift och Curl 10 Second Curl. Och det här är en fortsättning skulle jag säga. Oh, jag gillar wanden. Det här är en fortsättning på deras röda komponenter. Jag är inte så jätteinsatt i Isadora, men det är ett märke som jag tycker väldigt, väldigt mycket om. Så jag tänkte att jag i alla fall, eftersom den ändå kom igår, även om jag tänker att jag ska ha lösögonfrans här, så tänker jag att jag, oj. Jag tänker att jag ska testa den här i alla fall en sväng mer. Okej, wow. Jag har ett jättetunt lager nu. Och jag har använt den här i typ kanske, alltså ni såg den här testa nytt smink nyligen, men det är ett litet tag sedan, lite mer, det är typ nästan två veckor sedan jag spelade in den. Och jag har använt den här väldigt mycket efter det. Och den här är, alltså bara första initialt, inga andra grejer vi räknar med det, så tycker jag bättre om den här än Maybelline Curl Bounce grejen måste jag säga. Jag kan typ inte lägga på ett lager nummer två om jag ska lösa ögonfransar på mig, för de kommer bli för långa och för krullade, eller vad ska man säga, lockade. Jag vet inte vad man säger om en frans eller. Men wow, alltså den här kommer definitivt att vara kvar i min roaster. Jag har ganska mycket mascara igång just nu, jag ska visa er här. För att, jag ska bara se om jag kan få upp den här jäveln. Nej, men jag har ganska mycket mascara igång just nu, för att jag satt ju i juryn för bästa mascara 2021. Eller 22 blir det, nej det blir ju 21 blir det ju. Men senaste Daisy nu i alla fall. Åh herregud. Nej men alltså jag kan typ inte ta på någonting mer om jag ska på med lösögonfransar, för då kommer det att bli alldeles för långt för att få på fransarna. Men jättefint första lagen, här ser jag fram emot verkligen att testa mer. Riktigt bra om ni vill ha lockade, curlade, jag vet inte vad man säger, men en bra böj på fransarna helt enkelt. Men ni känner mig, jag recenserar sällan mascaror, men det här kan bli riktigt bra. Jag återkommer om några dagar här när jag kanske sminkar mig med lite mindre smink, så att jag faktiskt bara har mascara och inte fransar. Och så ska vi också se hur den sitter sen då givetvis. Så nu är fransarna på och nu ska vi prata om primers. Det är ingen hemlighet om ni har varit här any amount of time egentligen, att primerisen från Smashbox, det här är en relativt ny förpackning. Det är min, alltså egentligen längsta kärlek inom smink tror jag. Jag har använt primerisen mer eller mindre sedan den lanserades, eller någon gång i de krokarna. Och sen har jag gått igenom, alltså det är punkt slut min mest omköpta produkt. Jag har alltid haft den hemma och älskar den till döds. Och nu då, den här har jag fått ut av Smashbox, så har de gjort om sina primers. Och det betyder, wow, att de numera ser ut så här. Det här är då kartongerna. Det finns den som heter primerizer, sen har du den röd, eller den gröna som ska korrektera, eller alltså göra så att du är mindre röd i huden. Sen har du den oljekontrollerande och också lite porreglerande tror jag, och lystergivande. Och de här två i mitten är inte två primers som jag direkt använder längre. Förr brukade jag älska, innan jag började hooka upp på primerizern, så brukade jag älska den här anti-redness. Jag brukade vara så mycket mer rödare i min hud innan jag visste hur min hud fungerade. Men det är inte en typ av primer som jag använder speciellt mycket. Och den här nermattande varianten, ni känner ju mig, jag är ju snustorr och tydligen lite snuvig. Jag undrar om det är någonting som jag använt, för att jag var inte snuvig i början. Men de här två däremot, jag ska slänga bort den här kartongen bara. De här däremot
tror jag mycket, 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 mycket mer på. Först ska vi prata, idag ska vi prata primerisen. Men de har ju också då, men gud, jag vill inte slänga iväg den. Photo Finish Illuminating Glow Primer med vitamin C. Det här är alltså deras, den orangea, men gud, fumlig. Den ser alltså ut så här och jag tänkte att vi idag ihop kunde bara se hur den känns. Ska vi se här. Jag vet ju hur den förra kändes, jag kan ju säga om den känns likadant. Jag vet inte om ni vet det, men relativt nyligen, kanske för ett år sedan, kanske lite mer, så gick ju Becca Cosmetics i konkurs. Och Smashbox och Becca ägs ju utav samma företag. Och nu kommer de släppa, jag antar i Sverige också, någonting som är Smashbox x Becca. Och det är alltså, de har tagit Beccas bästa produkter och puttat in dem i Smashbox. Highlighters och deras lystgivande produkter. Och den här känns mer, som jag gissade också, det har jag pratat om med mina kompisar, mer som en Becca-produkt än en Smashbox. Med det sagt, det är ingenting negativt tror jag. Superfin lystergivande produkt. Doftar ungefär likadant det här lite citrusiga som förra. Den här ska jag definitivt testa mer, jag kommer återkomma om de här grejerna. För primers är simla svårt. Men det här blir då det som jag har mest ångest över. Åh, jag matchar mina ögon! Men det här, så här såg alltså Smashbox Primerizer ut förut. Och så här ser den alltså ut nu. Och om jag säger att jag är rädd, så säger jag att jag är rädd. Alltså jag är verkligen det. Triple Hyaluronic Acid Silk Screen Complex. Jag är rädd att den här ska vara silikonig. Jag tar den andra händen nu då. Det var ju liksom, oj då, den var rinnig i alla fall. Och det är bra, för det är ju Smashbox Primerizer. Jag ska visa skillnaden på dem. Okej. Okay. Det här är då alltså Smashbox Primerizer. Det här ser ut som något helt annat. Smashbox Primerizer och där är då den nya. Båda heter ju Primerizer. Jag älskar att jag bara, Smashbox Primerizer, men det här är båda det. Det här är alltså den gamla och den nya. Jag behöver inte köra på varsin halva, jag har använt tillräckligt många förpackningar utav primerizern originalet att jag inte behöver jämföra någonting. Men jag tänker att jag börjar helt enkelt applicera den här. Och det jag har varit rädd för är ju att de flesta utav Smashbox primers är ju ganska silikoniga. Och då var jag rädd att de skulle, bli, det är den inte. Alltså den känns inte som en traditionell Smashbox primer. Den är ganska, den är annorlunda. Det här kan jag säga rakt upp och ner. De har inte bara pluttat över den här i en ny förpackning. De har gjort någonting med den här. Den är liksom lite, den är silkigare helt klart. Och det betyder också att jag tycker att den är lite, den känns lite fetare på huden. För mig som är torr så tycker inte jag att det är något problem. Den största fördelen med primerizern dock i alla år har varit att den är väldigt, väldigt fuktgivande och funkar för alla. Alla människor kan använda Smashbox primerizer originalet oavsett om du är superoljig eller ingenting, för att alla behöver fukt. Men den här känns klibbigare och är klibbigare. Jag vet inte vad jag tycker om det, jag vet inte om jag tycker att det är någonting negativt. Jag tror jag kan tycka att det är någonting positivt. Men eftersom jag håller på att testa bara nya saker på mitt ansikte idag, jag har till och med ett nytt solskydd på idag, så måste jag testa mer. Det, vi kan i alla fall vara helt säkra på att det inte är precis samma produkt som de bara har lagt i en ny förpackning. Och det är ju som sagt inte någonting dåligt, utan alla produkter behöver en uppgradering då och då. Det är bara det att jag älskar Smashbox primers så satans mycket, så jag hade hoppats att den inte skulle vara annorlunda. Men jag återkommer med den här. Jag kan säga att den inte är samma och den är lite lite fetare. Jag vet inte om jag tycker att den är fet, för det, den är bara fetare, om ni förstår vad jag menar. Nu när vi ska gå över på basgrejer så fick jag den här i ett litet Alla Hjärtans Dag-kit i början av februari från H&M Beauty, deras makeup sponge. Så jag tänkte att jag skulle gå och blöta de här idag och använda de här till foundationen och så. Så jag har sprakat mig och gör det. Det är två stycken olika den här. De känns ganska hårda, men inte jätte. Så jag springer och blöter dem. Ganska hårda, men inte jätte. Vi får se hur jag tycker att de är. Man tycker att man, en svamp kan man inte göra på så många olika sätt. Antingen är de bra eller så är de inte det. Men jag tycker att det är mer komplext än så. Jag ska se hur jag känner det. Men sen är vi ju då på det här då.
Makeup Forever har gjort om sin HD skin. Det är en makeupartists mest älskade vapen typ. Alltså det måste vara en av de foundation som har varit i flest makeupartist kit genom tiderna. Det är en omåttlig favorit. Och jag förstår verkligen varför. Det finns i typ alla färger och är fantastiskt fin. Och Makeup Forever har ju gått igenom en sån här relativt vi ska göra det naturligt och lalala. Och det är ju för att det är väldigt trendigt. Problemet med naturliga produkter, naturliga ingredienser, det är att det ofta är väldigt, väldigt hög irritationsgrad. Och alla foundations som jag har testat ifrån Makeup Forever sedan de gjorde om dem har jag fått en allergisk reaktion för. Och jag hoppas nu att jag inte kommer få det. Får jag det så kommer jag märka det väldigt, väldigt snabbt och jag ska inte tveka den här gången. Jag ska försöka komma ihåg att lägga en video här nedanför när jag fick det sist när de släppte sin, vad heter den, foundationen ens, True Tone, jag vet inte, jag kunde inte testa den mer. Jag slängde den i papperskorgen ASAP. Skakar den ordentligt och jag hoppas verkligen att den här är lika bra som originalet. Tyvärr får ni inget wear test idag. Jag var så ivrig på att testa de här grejerna men jag hinner inte med ett wear test idag, I'm super sorry. Och ja, det här är 1106. Jag tror att den här är lite lite mörk. Den har den kvar den traditionella pumpen. Och det är ju bra. Det där är inte tre pumpar utan den var lite seg i början bara. Ja, lite mörk färg. Men det ska nog gå bra. Jag känner ingenting, det sticker ingenting. Men vi ska se hur den är. Färgen är en bra neutral tycker jag. Den är lite mörk på mig bara. Men jag tror att jag kommer komma undan med det för att undertonen känns ganska bra. Väldigt, väldigt hård svamp ska jag säga. Men den suger inte in så jättemycket produkt och den verkar sprida saker bra. Och de här är ju väldigt, väldigt billiga så det är väl ett bra grej. Men den är ganska mycket hårdare än en traditionell svamp. Påminner mig faktiskt lite om LH Cosmetics svamp och den är ju jättetrevlig. Jag har älskat den. Men den är också lite av det här lite hårdare materialet. Och det skulle jag säga verkligen är personlig preferens. Jag känner ingenting av foundationen än och än så länge ser den jävligt fin ut. Ultimate Flawless Second Skin Effect. Den ska alltså se precis ut som hud. Från det här avståndet utan att ha tittat lite närmare så håller jag med. 24 timmars long lasting waterproof sweatproof mask friendly. Och det är det här lite som är grejen ni vet. Att alla gör super long lasting produkter. Och det gör Makeup Forever vanligtvis fruktansvärt bra. Okej, den här ser verkligen ut som hud. Sist när jag testade då en Makeup Forever foundation, då hade jag redan börjat bli röd och inte riktigt fattat att det var en reaktion. För jag fick inte ont, men jag har ingen rodnad extra i huden och ingenting. Då brukar jag hålla kik på mina vanliga rodnader och se. Så jag kanske klarar mig den här gången, jag hoppas verkligen det. Jag menar, det kan ju bara vara någonting i de andra som verkligen irriterade min hud. Förpackningen är för jävla snygg alltså. Men, ni ska få se närmare alldeles strax. Jag skulle säga att det syns lite grann vart jag inte har exfolierat. Till exempel på näsan har jag väl varit lite snål med exfolieringen. Men det är en sån här typisk exfolieringsgrej och inte foundationens fel. Den sitter superfint på huden, den har en naturlig glöd i sig som jag tycker är jättefin. Jag tycker inte att jag tog speciellt mycket, två pumpar skulle jag säga att det var med de här små pumparna i början. Två fulla pump till hela mitt ansikte och lite ner på halsen eftersom den är lite lite för mörk. Det tycker jag är ett fett bra betyg. Och den ser som sagt verkligen ut som hud. Vad tycker ni? Jag hoppas att jag inte bryter ut av den här eller blir mer röd. Men jag känner mig inte röd. Jag känner mig precis som vanligt. Så jag hoppas verkligen att den sitter där den ska. Superfin, jag återkommer om några produkter. Ni kommer definitivt märka om jag blir superröd eller börjar gnälla här borta. Men jättefin. Alltså jag har använt HD foundationen otroligt mycket. Jag hade den i mitt frilanskit i några år. Jag tycker att det är en väldigt fin foundation. Jag har dock inte en, jag har tyvärr inte en tub hemma som jag kan jämföra den med bredvid varandra. Men den känns bra, den ser väldigt bra ut. Det här kan nog bli, om den sitter så här fint under hela dagen, då kan det bli ett riktigt bra beslut av Makeup Forever att ändra någonting. Man får inte glömma bort att en del foundations ändrar dem, även om de säger att det är på grund av
Vi vill såhär nytänk och bla bla naturliga ingredienser och så. Så kan det helt enkelt vara att de har någonting annat i ryggen. Något ämne som har blivit förbjudet eller de vill ändra sina färgutbud och så. Nu vet jag att Makeup Forever Ultra HD hade ett jättefint färgutbud, men ändå, det kan vara tusen andra saker. Jag älskar i alla fall den nya förpackningen. It is super pretty. So I'm excited. Men några av de sakerna som jag är mest taggad på den här, ni vet ju att jag testade den här i en video i början av året. Och det här är ju då den supervirala KVD Vegan Beauty. Jag vill återigen verkligen poängtera att Kat Von D har ingenting med företaget att göra längre. Noll involvering och hon tjänar inga pengar. Så jag börjar känna mig något sån här bekväm att dyka in i KVD igen. Hade hon haft någonting med företaget att göra så hade jag inte pallat och bry mig överhuvudtaget, som jag inte har gjort de senaste flera åren. Skitsamma, Good Apple Skin Perfecting Foundation har varit ett superfavorit hos mig. Och nu har de då släppt deras Good Apple Lightweight Full Coverage Concealer. Jag har köpt den här i färgen Light 107. Jag kanske skulle ha tittat på färger innan. Åh, den är så snygg! Men jag hoppas att den här färgen är bra till den här foundationen. Jag tänkte mer till, när jag beställde den så tänkte jag mer på den här liksom, att den här skulle matcha. Men jag hoppas att den är bra. Gud, jag trodde att det här skulle vara en pipette concealer. Den här har också gått jätte viralt igen på TikTok. På grund av att alltså foundationen gick så mycket på, gick så himla viralt. Jättesöt applikator. Oj! Nu ska vi se, jag ska ta bort lite snarare och flytta vidare. Den var mycket ljusare än vad jag trodde att den skulle vara. Vi behöver inte mer än så. Det var inte ens en hel applikator. Jag tar svampen igen. Jag skulle ha tagit den röda svampen tänkte jag, men den slängde jag iväg för en stund sen. Så jag skiter i det. Åh herregud. Den torkar ner ganska fort. Okej, ingen, det här är inte en applicera och vänta concealer. Ser ni, den lyfter allting. Shit också. Alltså jag vill ju givetvis testa den. Nej men gud, kolla. Jag vet inte om det är den här svampen eller om det är... Åh, men gud, kolla hur det ser ut. Jag kan inte svara på om det är concealer eller om det är svampen. Men jag får ju definitivt gå och blöta en annan svamp och testa. Helt enkelt. Det här är också lite, nu använder jag bara min makeup store svamp som jag använder väldigt mycket. Det här är också anledningarna lite till varför man egentligen inte de här testar sminkvideorna. Nej, det här går inte, gud. Kolla, det här tror inte jag är svampen längre. Det här är concealern. Va? Vad fan är det här? Kolla! Vad i helvete är det här? Men gud, jag kan inte rädda det här. Den har lyft allting. Alltså, hela, allt har liksom lyft hela skiten. Okej, okay. Jag blev lite besviken nu. Alltså jag trodde att den här skulle vara lika bra som Good Apple Skin Perfecting Foundation. Men alltså kolla. Det här är, och det har inte med svampen att göra. För att det här är min favoritsvamp, den här går med allt. Den här och den andra svarta ifrån Makeup Store är ju liksom fantastiska. Vad är det här? Nej! Vi får se alltså. Jag har inget nytt puder idag. För att jag hade tänkt att jag inte behövde pudra. Men det kommer jag nog behöva göra med det här. Men det spelar ingen roll. Jag kommer till det sen. Jag har fler KVD Vegan Beauty produkter. Men den här concealern alltså. I don't know. Låt mig circle back till det så får vi se. Jag håller på och testar ut en foundation. Nej. En mist som inte finns än. Som inte ni kan köpa än. Och jag tänker att jag bara ska mista mitt ansikte lite grann för att sätta ihop allting. Mer om den misten så fort jag får prata om den, men jag har fått äran att testa den lite i förtid. Älskar i alla fall hur stark misten är på den. Nästa produkt som vi ska testa, den har jag sett Jessica Hedman använda. Det här är KVD Vegan Beauty, deras Liquid Gel Contour. Och den ser hella snygg ut tycker jag. Och det här är alltså en contourprodukt, inte en bronzer. Och jag är väldigt, väldigt taggad på den här. Alltså på henne ser den vansinnigt fin ut. Så när jag ändå skulle beställa den här concealern då, eller Natasha Denona och det, så tänkte jag, fuck it, låt oss. Så jag kommer använda den här. Jag tog den här i färgen Fair Cool. Jag tror att jag börjar på ena sidan. Nu överger jag den där H&M-svampen lite. Den var okej. Ifall jag glömmer bort att prata. Oj, vad mjuk. Kolla! Den bara försvann till perfektion. Jag ska
ska se här. Att det är en gel gör ju oftast att det är en väldigt tunn formula. Och det är den här också. Oh, kolla. Oh my freaking god. Vad är det här? Okej, det här är for real en av de bästa kontoren, alltså finaste kontoren jag har testat så här någon gång. Jag ska se vad som händer om jag lägger lite även på snoken. Nej men alltså den här är så himla fin. Vad händer? Nu ser jag lite rolig ut på näsan för att jag inte har resten av sminket, men vänta till slutet, men kolla kontordelen. Åh jävlar, alltså den har då som en konsistens, jag ska se om jag kan visa på handen bättre. Den har liksom en väldigt vattnig konsistens. Den är liksom ingen tjock, den är väldigt, ni ser den blir liksom lite genomskinlig. Och den är otroligt, otroligt tunn alltså. Shit vad fin. Om den här sitter hela dagen så är det här en game changer. Jag gillar generellt gelprodukter väldigt, väldigt mycket. Men det är lite, lite svårare att jobba med. Men det här var inget svårt att jobba med. Alls, överhuvudtaget. Okej, okay, I am very excited. Jag kommer tillbaka till den här som samma sak med allt annat som jag testar i en testa nytt smink. Jag har en till sak ifrån KVD. Bara för att jag tänkte om jag ändå ska testa det så testar vi väl lite till. Det här är deras nya blush. Det är Modcon Liquid Gel Blush. Och det här var ganska många färger som var slut. Så jag tog Glasscade. Och oh, jävlar vad snygg förpackning. Alltså KVD vet hur man jobbar alltså. Okej, det där kommer jag ju aldrig behöva. My god. Jag tar bort lite grann lite längre bort. Så att jag inte får så mycket. Så jag tar av lite på den här. Sen tar jag på den här. Vilket tror jag att jag tog det vid slutet. Åh herregud. Och jag tar jättelite till här borta. Gud, jag vet inte om jag borde det. Men gud! Okej. Åh jävlar vad fin. Det här är verkligen ett kallt blush. Det kommer vara jättefint i ögonen när allt är färdigt. Och jag ska ha lite bronzer och så liksom. Okej. Wow. Den här. Undrar om det fanns fler produkter i den här gelformulan. Kolla. Min kind. Okej. Pigmenterad match. Alltså den är så pigmenterad. Alltså det här är det mest rollercoastiga testa nytt smink in a while alltså. Det är väldigt högt och väldigt lågt. Det var det ifrån KVD, de slänger vi iväg, de har inte tid för. Men alltså de här två, my god, väldigt besviken på den nya concealern. Men jag återkommer även där alltså. Älskar den nya designen de har börjat med det här ombre stripade grejen alltså. Vi får se vad jag tycker. Jag testade i den förra testa nytt smink. Och då hade jag någonting annat. Här sitter ett par fransar på den här. Det går bra nu. Då testade jag lite kimchi chick. Och jag glömde bort att jag hade en bronzer därifrån också. Och den har jag ju då köpt. Och det här är Taylor Bronzer i nummer 01. I went to Malibu. Och förlåt, men är inte det här det gulligaste ni har sett i hela ert liv eller? Jo. Det skulle vara förutom min hund då. Och det här är en väldigt, väldigt varm bronzer. Men ljus. Vi får se. Okej, väldigt pudrig. Väldigt pudrig bronzer. Men vi ska se. Jag vill inte ha alldeles för mycket bronzer nu när jag är lite så här kall och härlig. Oj. Ser ni att den här är ordentligt varm, men den är inte för mörk. Okej, okej. Kolla. Nu förstår jag varför den här har varit slutsåld i flera veckor. Oj. Vad mjukt resultat. Och den är faktiskt verkligen ljus. Alltså de flesta bronzer ser åt helvete för mörk för min complexion. Så är jag för mörk? Jag sa inte för ljus, nej. Sen lägger jag bara lite grann ut på kinden. Jag gillar verkligen hur kinderna ser ut. Jag vill bara connecta ihop den här. Och jag lägger den liksom mellan bronsen och blushet. Sen jobbar jag ut den här ordentligt. Nej men alltså den är så himla fin. Gud, jag ser lite galen ut i underögonen. Jag kan säga det. Du vet, jag la ingen foundation, ny foundation, alltså lager nummer 2 här upp under ögonen. Men jag kan säga att den här concealern ser fruktansvärd ut. Alltså det är länge sedan. Jag ska se här, jag dyker bara in här. Jag orkar inte zooma in. Det är länge sedan min concealer såg så här jävla dålig ut. Alltså wow. Den sista veckan då så har jag använt NYX Bare With Me concealer. Otroligt mycket då. Sen jag testade den första gången och den är så bra. Men vad är det här? Alltså, what?
gillar inte concealern ifrån KVD överhuvudtaget. That is a bull shit. Vi ska se hur det ser ut om jag behöver sätta mig puder när jag har gjort klart min ögonskugga. Okej, ögon under situationen ser inte riktigt lika kaos ut nu när jag har tagit på ögonskuggan. Men alltså den ser inte bra ut. Jag kan säga att den där KVD-concealern, we don't have time for her. Alltså ever. Jag ska testa den lite till, men bara för att jag vill ha en säker anledning att det inte är typ med foundationen eller du vet, någonting annat liksom. Jag ska testa den med lite mer säkra kort. Helvete satan, fann du upp den här. Det här är Idun Minerals, deras nya förpackning på deras felsippa. Och felsippa i sig, som är typ en, alltså jag använder den jättegärna som highlighter, men jag vet att det är många som använder den som ögonskugga. Så de har ju bytt förpackningar på sina produkter och jag tycker ju super mycket om Idun, som jag tänkte att jag skulle ge dem lite extra shoutout i den här videon. Och jag tänker, den var kall och bra nog för den här looken, kolla. Alltså felsippa är verkligen en av mina absoluta så här, vad ska man säga, rese-highlighters. Den är lätt att ha med även i den gamla förpackningen med den här singelgrejen. Och den är perfekt kall utan att vara rosa. De flesta kalla highlighters är liksom rosa, men den här är nästan grå eller silver i vad ska man säga, i förpackningen. Och jag gillar den super mycket. Och som sagt, jag vet att Idun Minerals har gjort om typ hela sitt tror jag, gud vad har hänt här då? Typ hela sitt sortiment tror jag, med hur utseendet ser ut på dem. Så jag har inte hunnit dyka in i det lite. Jag fick den där också faktiskt till Alla hjärtans dag. Men kolla vad sysigt, superfint. Sen har de här legat hos mig skit länge verkligen. Jag har inte kommit till dem. Det här är Anastasia Beverly Hills. De har ju släppt om läpppennor, läppstiftrubbet. Jag har köpt två av deras satinläppstift, ett matt. Och det matta ska ni få se, så då. Det är en lite mer ja, det är en, alltså så här ser alltså komponenten ut, så jävla snygg. Men det här ser alltså ut så här. Det är en lite mer färgsprakande, det är Sugar Plum och den kommer jag inte använda idag. Utan jag har två stycken satinläppstift. Jag köpte Dusty Rose och Haze. Och jag har faktiskt inte så mycket som öppnat de här ens. Alltså jag skäms. Jo, jag öppnade dem nog förresten när de kom. Och det är så länge sedan så det är, oj nej. Den här fastnade i korken. För att visa dem på min Instagram typ i stories. Och sen har jag bara lagt dem i en hög och bara, de här testar jag snart. Och sen, de här slänger vi bort. Och sen har jag inte testat dem snart. Jag kan ju dock, den matta då som jag inte ska använda idag, kan jag ju swatcha här, så ni ser. Det är alltså Sugar Plum. Jävlar vad krämig och pigmenterad den var. Jag tror jag ska dra upp min lilla klänning. Den här klänningen är för övrigt ifrån Monkey, om ni undrar, den är skitfin. Sen har jag då satinläppstift i Haze, som är en väldigt, väldigt ljus topper typ, tänkte jag. För att ljusa upp saker i mitten av min läpp, tänkte jag. Och sen köpte jag Dusty Rose, som jag älskar i den gamla formulan. Kolla vilken fin färg. Jag tror att det är den som jag ska köra idag. Och sen så var väldigt, när jag beställde så var väldigt mycket av läpppennorna slut. Och jag köpte Hazelnut och Dusty Rose. Och jag tänker som sagt att jag ska använda Dusty Rose idag. Men jag ville visa båda de som jag ju har kvar, så de slänger. Så det här är alltså Hazelnut. Jag sätter den bredvid här. Den Haze. Jag tror att de där kan bli väldigt fina ihop. Om man liksom kör Hazelnut över hela, så kör man Haze lite i mitten, om ni förstår. Och så kör jag, åh. Kolla, gud, älskar träpennor. Alltså det är fan bra. Dusty Rose har då det här. Och det är den som jag tänker att vi ska använda idag. Och som sagt, jag älskar läpppennor som är i trä. Jag tycker att det är den absolut bästa. Bästa, bästa, bästa. De håller bäst, de är lättast att vässa. Jag älskar allting med det. Så låt mig applicera så får vi testa. Det jag kan säga om att mina läppar, de är väldigt, väldigt återfuktande efter den här läppmasken från Bare Minerals. Den ska få äran att flytta in i mitt badrumsskåp. Så ska vi se om ett tag vad jag gillar. Okej, läpppennan superenkel att jobba med, krämig, men den är vaxig nog att den kommer att sitta hela dagen, vilket jag verkligen tycker om. Sen tar jag lite mindre pensel alltid och gnuggar in. Det är ett jättebra tips om ni har problem med att läppstift och sånt sitter. Gnugga in läpppennan i era läppkonturer.
Och det är bästa sättet för att få ert smink att hålla och det, eller läppen att hålla. Och det är helt enkelt för att alla de här små små fina linjerna som du har i läpparna, de fortsätter ju ut i din vanliga hud. Och om du lägger en vaxig läpppenna däremellan och gnuggar in dem i de här små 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 rynkorna, då kommer de sitta mycket mycket bättre under dagen. Och så kör vi då inte Haze, utan vi skulle köra Dusty Rose. Så himla fin färg verkligen. Det jag kan säga rakt upp och ner är att läppstiftet är superkrämigt, superlätt. Det luktar det här typiska, typ vaniljiga-ish. Superfint verkligen. Och jag älskar den här typen av nyans på mig. Jag brukar alltid få fina komplimanger och jag tycker att den är väldigt, väldigt smickrande. Men ni känner ju samtidigt mig, va? Jag gillar ju någonting lite glansigt. Och jag tänkte att jag skulle prata om det bara. Maybelline har fått 3 stycken nya färger i sina lipgloss, alltså de här liftergrossen. De är helt fantastiska, de har släppt 3 nya färger, jag tror bara att det är 3 i alla fall. Det var 3 stycken som jag fick hemskickade i samma paket som jag testade i förra videon. Och det här är då liftergloss i... brukar inte stå, aha, uppe på, idiot. Rust, som är den här lite mer rosa tonade. Brons, som obviously är bronsig, och sand, som är den här ljusa, och sand kommer bli en favorit. Men jag tror att vi ska bara klappa på lite grann utav rust, alltså. Bara lite här. Det var lite mörkare än vad jag trodde. Bara för att få lite, lite, bara för att få lite, lite glans på läppen. De här lipglossen är så jädrans fina i alla fall. Ni kommer inte ångra er alltså, om ni köper ett sånt. De är svinfina verkligen. Och jag har pratat om dem massa gånger. Jag tycker att det är en av de bästa sakerna, jag ska ta lite wipe igen. En av de bästa sakerna som Maybelline har släppt in a long time. Och sen så kommer jag avsluta med lite setting spray som jag inte får prata om än, som sagt. Det är 2 stycken nya små hemlisar som jag håller på att testa ut för fullt. Så jag försöker ta det varje dag. Jag älskar hur intensiv mist det är. Jag längtar tills ni får höra mer om dem. Men alltså, wow. Och där är min färdiga look allihopa. Alltså, I'm so excited. Jag ser att mina små såna här snurror här bak börjar släppa lite grann. Men alltså, wow, vilken rolig testa nytt smink alltså. Jag hoppas att ni också tyckte om det, trots att det kom 2 stycken väldigt nära varandra. Alltså, Natasha Denona pastelspaletten. Har ni extra pengar och gillar pasteller, alltså, don't sleep on this. Jag ser så mycket mer fram emot att leka med alla de här färgerna. Utöver det så har ni hört mina saker under videons gång. Någonting som chockade mig hur mycket jag tyckte om dem var gelprodukterna från KVD Vegan Beauty. De är jag så jävla taggad på. Jag ser jättemycket fram emot att se hur de här Smashbox primerna kommer att lyfta, liksom hur de kommer funka över tid. Jag är lite orolig, måste jag ju medge, men den kändes bra. Och jag är också otroligt glad att meddela att jag i alla fall inte fick någon allergisk reaktion mot HD eller Forever HD Skin ifrån Makeup Forever. Det går bra nu. Använd hela meningen, gräs. Allt annat känns ju typ kanon egentligen, förutom då den här lilla jävla rottkonsilen. Den kommer inte in i mitt hem. Älskade verkligen mascara. Nu använder jag den lite på underfransarna ju. Och det funkade hur bra som helst. Så jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Lämna jättegärna era tankar om allt innehåll. Och sen så kommer vi definitivt att synas snart igen. Hejdå!